13,91, vilket värde har x i den punkt där en linje skär i axeln? Så om jag har en linje, till exempel den här linjen som går genom i axeln då. Ser ni det? Och en till linje kanske. Istället. Så. Så ser ni att hela tiden det finns en punkt som skär i axeln då. Och x på den är hela tiden 0. Kom ihåg det. X på den är lika, är hela tiden 0. Och då har man m i den. Ja, det är det. Så b då, i vilken punkt skär grafen till 2y plus 3x är lika med 1. Så kan man tänka så här. Att man kan skriva den först i k-form innan man vet det. Så 3x behöver jag inte, så jag tar negativ 3x till båda. Så har jag 2y är lika med negativ 3x plus 1. Så dividerar man allihopa med 2, som vi har alltid gjort. 2 där, 2 där och 2 där. Så har vi y är lika med negativ. Det är redan x plus en halv. Och pratar man var skär den, så här är det m, här är en halv, så någonstans där. Någonstans där är min där, punkten där. Där. Ja, ungefär en halv där. Det är inte exakt, men ungefär en halv. Så den där punkten har här koordinaten. Så har vi 0 är x hela tiden, som vi sa. Och sen en halv. Ni behöver inte linjerna. Ni behöver inte rita linjen. Så länge ni förstår det. Det var den som de ville att ni ska förstå.